Steam sämsta spel. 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 Hej allihopa everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Steams sämsta spel. Jajamän, vi plockar upp det här igen för det var ju så himla kul att spela så dåliga spel förra gången. Så jag tänkte, vi gör det igen. Haha, idag har jag plockat ut 3 spel som vi ska spela. Hinner vi spela alla 3? Det vet jag inte, men vi får se. Och det första spelet som vi ska spela heter Crazy Shopping. Vi ska gå in och läsa recensionerna först. Det finns 0 recensioner som matchar filtren ovanför. Det finns alltså 2 recensioner som är på ett språk som jag inte kan förstå. Jo, vänta! Nej, jag har ingen aning. Jag har ingen aning om vad de här recensionerna säger. Men de säger att det här spelet rekommenderas. Så det här kanske är ett av Steams bästa spel. Vad vet jag? Det här handlar inte om det här är Steams sämsta spel. Utan frågan är det här Steams sämsta spel? Och vi måste ju spela spelen för att få reda på det. Men det här spelet ser inte så lovande ut. Vi testar. Hallå, varför öppnades mitt Steam VR för? Okej, okay. Så det man kan köra det här spelet i Steam VR. Eller? Hallå? Okej, okay. Wow! All right, vi hoppar in i campaign. Level 0. Okej, okay. It's time to shopping. Nice. Vi får se hur det här går då. Buy all the items on the shopping list as fast as you can. Oh my god. What the hell is this? Okej, jag måste köpa kött. Okej, jag måste köpa kött. Och vart fan hittar jag kött då? Här är kött eller? Hur plockar jag upp saker? Jag vet inte, det är ju här jag ska handla. Oh yes. Oh meat. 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 Get the meat. Oh, I got it. Okej, okay, på igen. Ge mig det meat. Meat. Ge mig det meat. I med den. Fuck, jag missar meatet. Så jag ska köra in i de här och sen bara skjuta dem eller? Plocka det då. Okej, okay, vi har kött. Vi behöver något annat kött också. Det är ett till kött här. Boost. Var det där köttet vi skulle ha eller? Vi ska ha typ det där köttet. Give it. Fuck. Fick jag? Oh, vi har det vi behöver. Okej, okay, nu behöver vi. Vad är det här? Oh fuck, det står några här. Flytta på er. Ja. Ge mig den butter och den butter. Puck it in. Okej, vi har tillräckligt med butter. Nu måste vi hitta lök. Det här är lök. Smask. Onion. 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 Okej, vi behöver nu flytta på dig. Fuck, du är i vägen. Hallå. Jag försöker komma fram här. Jag måste handla. Okej, vi behöver. Vart är dricka någonstans? Give me the drinks. Eller vad det där nu är. Okej, nu har jag ju letat i hel. Är det här? Nej. Det är inte här. Det är inte den drickan. Den speciella. Här är det. I found it. Give me that. Give me this. Give me all of the shit. Jag fick en. En gång till. Ge mig den där. Ge mig den där också då. Någonting. Ge mig allt. Okej, okay, we got the things. Nu måste vi gå och betala. Screw all your sons of guns. I'm going to pay. This is how I... Fuck. This is how I handle my stuff. Men jag behöver inte köra in i saker. Det tar massor av tid av när jag kör in i saker. Okej. Okay. What a register. Register. Hallå, jag vill handla. Hello. Can I pay? Oof. Jävlar vad det tog lång tid. Jag köpte ju fel saker också. Det här var inte bra. Men nu vet jag hur man spelar i alla fall. Back to campaign. Somebody said time is money. Everyone spend much time to shopping. 30 minutes a week. 2 hours a month. 26 hours a year. I must shopping more quickly. For loving family. Okej. Okay. Fan, det är mycket nu. Men nu ska vi vara snabba, effektiva. Oj, oh, jag kan hoppa! Okej, okay, det visste jag inte. Det kan vara viktigt. Behöver jag det här? Nej, jag behöver inte det här. Varför tar jag saker som jag inte behöver? Lägg av! I don't want that. Ge mig den, ge mig den, ge mig den, ge mig den, ge mig den. Ge mig dem där. Give you all of the things. Bra, vi har den. Och så ställer vi oss här och så bara smask. Pang, pang, bam. Skirgri bam. I med dem där. Yes, vi har tillräckligt med den. Nu bara vi orange också. Fy fan, det här är intens. Orange. Bam. Bing. Bom. Fick jag den? Bra. Okej, okay, nu behöver vi mjölk. Vi behöver ingen mer läsk. Fuck the läsk. Nu går vi och köper mjölk. Okej, okay, vi stannar till vid fruktstället lite. Vart är melonas? Vart är de röda bananerna? Här borta är melonas. Fuck, jag vill inte ha pepper. Flytta på dig, gubbe. Hallå. Sorry, coming through. Sorry, excuse me. Hello. Jag måste ha melonas. Melon, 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 melon. 4 vattenmeloner. Får jag alla på en gång? Oh my god, so fast. Var har vi kokonut? Då behöver vi kokonut. Det kan inte vara den där. Det ser inte ut så, eller? Är det kokonut? Det här var ju kokonut.
Och det var det vi skulle ha, det var inte alls likadant. Okej, okay, nu behöver vi bara mjölkgrejen och lite mer grejer. Var är mjölkgrejen då? Det måste vara här. En, två, tre, give it. Och vi behöver vanlig mjölk med. Fy fan vad grejer vi behöver. Vad stor handlar vi för? En, två, tre, fyra. Epically. Okej, nu behöver vi bara cookiesarna. Okej, nu måste vi springa till kassan fort som attan. Full fräs, megabräs. Hallå, boys, I got a shop. Shut fuck, nej, lägg av. Jag måste förbi här, lägg av. Jag ska till register. Handlar. Hej! Vi kommer ju för fan på fjärde bästa plats i världen. Jag vet inte om det säger så mycket, för det är väl inte så många som har spelat det här spelet. Men hallå, vi är där uppe. Jag tror det är dags för nästa spel. Jag ger det här spelet för en wow, vad kul, men inte bra det här spelet var. Nu kör vi nästa spel. Nästa spel heter Insect Simulator. Och jag har höga förhoppningar på det här spelet. För det var 16 gig att ladda ner. Så jag menar, det här måste ju vara ett AAA-spel eller någonting. Add online PvP so I can cripple Mike. Thanks. Vem är Mike? Du fick produkten utan kost. Vem är Mike? I honestly want my money back. This game is glitchy, ugly and has no content. Would not recommend. Drunk on Nectar is the game that you want. I thought it was this game, which is why I bought it. Drunk on Nectar is only $15 compared to this one, priced at $12. It's disgusting, honestly. Oh, it's disgusting, honestly. I can't wait to play this game. Kommer det här bli det första spelet som jag känner att, wow, jag vill verkligen ha mina pengar tillbaka. Vi får se. Wow. Vilken bra start. Är det den där insekten vi kommer vara? Varför startar alla mitt VR för? Varför startar alla spel mitt VR? Okej, ska vi köra multiplayer? Coming soon. Nej, vi kan inte köra multiplayer. Nej, nej. Vi testar play då. Det här spelet kostar alltså 100 spänn. Och var 16 gig stort. Så jag har höga förväntningar som sagt. Play as spider. Play as ant. Okej, jag vill play as ant. Wow. Vad fan? Wow. Alltså, träden är ju fantastiska, det måste jag ju säga. Vi har gräs på marken och i luften. Det är ju mer än vad man brukar få i spel. Det är mest gräs i luften. Okej. Men hur? Okej. Och hallå, vad ska jag göra med det här då? These plants are edible to ants. Oh, jag måste hålla uppe. Ni ser min lilla bar där nere. Det är att jag är hungrig. Så jag måste hålla uppe min hunger genom att gå och äta. Hello, there's a human there. I wanna talk to human. Människa, se himlen nu. Jag är myra, vad är du? Kan jag klättra upp på dig? Jag springer in i ditt hem nu. Fan, vad stort hem du har. Vi går in i garaget. Se vad vi kan hitta här inne. Oh, det är closing. Oh, jävlar. Fan, vad snabbt de stängde sig. Hello? Family home discovered. You have found a way into this family home. Food will be plentiful. However, building a nest here may be dangerous. Kan jag bygga ett näste? Du, jag behöver mat så du bara sjunger om det nu. För snart kommer jag dö. Okej, nu kommer jag dö. Jag ska hinna ut. Det är ju mörkt ute nu. Jag ser ingenting. Ska inte hon komma in? Okej, I died. Hon bara är ute hela natten. Wow. Vi måste ha maten som finns här inne. Men jag vet ju fortfarande inte hur jag klättrar på väggar. Family home discovered. Okej. Okay. Restricted area. Oh, jag är så bad. I'm so bad. Vi tar oss upp här. Okej, okay, kan jag komma in? Press E to enter. What? How the fuck does that? Hur öppnar jag dörr? Va? Oh, hello. What the hell? Okej. Okay. Jag tror vi är ganska färdiga med det där spelet. Jag förstår recensionerna. Det där kan vara ett av Steams sämsta spel. Det kan faktiskt vara så att jag kommer att refunda det där. För vad i helvete var det där för spel alltså? Vi går vidare till det tredje och sista spelet. Det här spelet heter Bed Lying Simulator. Ett spel som ska simulera att du ligger i sängen och chillar. Och det finns ett DLC till det här också som heter Bed Lying Simulator Girlfriend Experience. Jag har ju redan en flickvän så jag tänker inte ladda ner DLC utan jag kommer ligga själv i sängen.
Men jag tänkte att vi kan läsa först vad folk säger om det här spelet. Så det här spelet har en ganska rimlig prislapp på 0,79 euro. Till skillnad mot det förra spelet som vi spelade som hade en prislapp på 9,99 euro. Quite possibly the best game Steam has to offer. Är det här Steams bästa spel kanske? I never thought a 60 cent game would be a waste of money. Vi testar att spela spelet för att se hur det här spelet är. Bedlying Simulator. Ganska straightforward. Du har credits, du har play och du har quit. Vi trycker play. Hej! Den vet exakt vilket datum det är. 4 februari 2020. It's our date. Hallå? Nu är det 5 februari. Vänta, låg vi i... Okej, jag kan kolla runt. Vi har legat i sängen i en hel dag än så länge. Eller två hela dagar. Hallå? Vänta, du kan alltså inte göra en enda grej här. Jag kan inte interagera med någonting. Jag kan bara kolla. Det är verkligen Bedlying Simulator. Det är 16 februari nu. Fan vad dagarna går snabbt. Går det snabbare? 17 februari. Dagarna går bara snabbare åt 18 februari. Åh, jäklar. Dagarna flyger förbi när man ligger i sängen. Och bara chillar. Det är den läxan vi kommer lära oss från det här spelet. Hallå, hur länge... Hur länge ska man hålla på? Va? Är det ett år typ, eller? Det står ju så här, experience getting overweight. Har jag fått någon magen? Det här kan vara det bästa, sämsta spelet jag har spelat idag. Om man tänker på liksom competitionen så är det ju Insect Simulator och Crazy Shopping. Fast Crazy Shopping var ganska bra, dåligt. Dåligt bra. Men Bedlying Simulator, det är där i toppen. Insect Simulator ska ingen behöva utsättas för. Blir lite avundsjuk nu nästan på att den här personen bara får ligga i sängen och chilla. Måste leva oss in i upplevelsen här. Hallå? Oh, welcome to Martin Boom Let's Play Gaming Channel. We are playing jävlar vad fort det går nu. Bedlying Simulator and the days are flowing by. Vad händer? Någon säger någonting. People are given some time in this life. And it is up to them to decide how to spend it. Oj, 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 vi är fram i oktober nu. Vad är det som händer? Jag kan inte se mina fötter längre. Men hur kan jag... Jag äter ju ingenting. Så hur kan jag bli så himla overweight? Men det kommer ju skymma hela min sikt här. Jag kommer fan inte se någonting. Med magen. Akta på magen. Jag ser inte ut längre. Vad ska jag kolla på om jag inte kan se ut? No! Okej, bra, rör. Nej, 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 nej. Åh! Och det var det sista solljuset vi såg. Hallå? Oj, kolla vad skitiga väggarna blev. Jag sa ju att det var skit på väggarna. Look. Men magen går ju, det är ju fan 90 grader härifrån och sen ut nu. Okej, jag kommer inte se vad det är för datum snart. Vad är det? November 2023. Vi kommer in i december 2023. Snart är det 2024. Holy shit, är det här min framtid eller? Nu kollar jag rakt ner på min bröstkorg. Så kollar jag upp. Då räcker den dit. Jag vet inte ens om det går att se. Oh, hallå, nu vi dog. Något hände. What? Hallå? Hej! Det var ju fint. No one, nobody. 1990-2028. Wow. De ljög ju inte om spelet. Det var en Bedlying Simulator. Och det var tyvärr alltid som jag hade för Steams sämsta spel idag. Om ni gillar Steams sämsta spel och vill se mer usla spel så gilla gärna videon. Prenumerera om ni inte har gjort det. Så hörs vi i nästa. Ha det bra. Hej. Då. Ja. Okej. Okay. Wow. Vilken grej. Okej. Okay.